Biocool erbjuder ett komplett sortiment för dig som har båt, husbil eller husvagn och vill underhålla vatten- och sanitetssystem. Så om du vill ha en säker metod för att bibehålla rent dricksvatten på båten, husbilen eller hemma finns det lösningar från oss som kan hjälpa dig. Oxitec-metoden baseras på 2 enkla steg. Rengöra vattentanken effektivt och bibehålla vattenkvaliteten så du kan dricka vattnet från kranen precis som du gör hemma. Du kanske undrar varför det är viktigt att göra rent i din vattentank. Det är ganska enkelt när man tänker på det. En smutsig tank kommer att leda till smutsigt vatten. Och ni vet, det är allmänt känt att vattensystem som inte rengörs regelbundet så byggs det upp lager av smuts inne i tanken. Och den här smutsen, den vill vi inte ha in i vårt dricksvatten eftersom att det kan innehålla bakterier och mikroorganismer. Dessutom så påverkas hela vattensystemet negativt om vi inte rengör regelbundet. Det kan leda till olika saker som dålig lukt och smak på ditt vatten, försämrad funktion i vattenpumpar och slangar, svagt vattentryck både i kran och dusch, uppbyggnad av biofilm som kan vara svår att få bort. Under våren och hösten är vårt råd att rengöra vattentank, slangar och kranar. Man gör det regelbundet och glöm inte att ta bort filter och silar som kan sitta längst ut på vattenkranen. De ska rengöras eftersom att smuts och avlagringar gärna samlas där. När man rengör vattentanken regelbundet hinner inga större beläggningar att bildas och hela systemet håller sig rent. Det gör att mikroorganismer inte trivs. De blir utan mat helt enkelt. Regelbunden rengöring blir dessutom ett naturligt underhåll för själva systemet. Att byta ut tankar och slangar i en båt eller husbil kan bli ganska dyrt. Genom att rengöra tankarna regelbundet och hålla koll på eventuella läckande kopplingar kan du undvika kostsamma reparationer och vattenskador. Att åtgärda läckor innan de orsakar problem hjälper både ditt vattensystem och förlänger livslängden på hela systemet. Vår produkt Clean My Water Tank gör det enkelt och effektivt att rengöra din vattentank. Efter rengöringen kan du fylla på med dricksvatten och lägga till vattentabletter för att bibehålla kvaliteten en längre tid. Det i sin tur gör att vi kan spara och förvara dricksvatten på ett säkert sätt, vilket vi ska berätta mer om snart. För att rengöra vattentanken med Biocool Clean My Water Tank doserar du antingen granulatet eller tabletterna efter storlek på din vattentank. Därefter fyller du upp med vatten, gärna ljummet om det går. Nu har du skapat en rengöringssats i din tank. För att rengöringen ska nå ut även i slangar och kranar så spolar man 30 sekunder i alla kranar, sen stänger man. Då når hela rengöringen ut i hela systemet. Vänta i 12 timmar innan du tömmer ut. Tömma kan man göra på 2 sätt. Antingen genom bottenpluggen eller via en kran eller pump som för över vattnet till gråvattentanken. Om man vill passa på att rengöra gråvattentanken så kan man återanvända vattnet som man rengjort färskvattentanken med. Man doserar då Clean My Water Tank, upprepar processen, väntar i 12 timmar. Då har du även rengjort en gråvattentank. Men hur fungerar det här då? Jo, när produkten kommer i kontakt med beläggningarna som finns i tanken, slangarna och kranen, då startar en intensiv rengöring. När rengöringen är klar så följer både smutsen och mikroorganismerna med ut ur systemet. Och det fina är att man behöver inte efterskölja. Produkten den lämnar ingen smak eller lukt efter sig, utan restprodukten den blir bara vatten och syre. Om du skulle ha kvar lite flagor och smuts på botten så kan du fylla på med lite vatten och tömma ut igen. Så då sköjs du ur systemet. När du vårdar din vattentank så slipper du dessutom ta med dig extra vatten i flaskor. Du kan istället nyttja vattnet till att dricka, laga mat och borsta tänderna. Dessutom så slipper du ta med dig dunkar i ett redan trångt utrymme. 3 saker du kan ta med dig.
Rengör regelbundet 2 gånger per år för att säkerställa en ren vattentank. Clean My Water Tank är enkel och effektiv då den gör jobbet åt dig. Du behöver inte skrubba. Och det fina med Clean My Water Tank är att när den har gjort jobbet åt dig är resterna endast vatten och syre och tankens smuts. Nu går vi vidare till nästa steg i Oxitec-metoden, att bibehålla vattenkvaliteten. Man kan alltid ha med sig att vatten inte ska lukta eller smaka dåligt. Det är ett bra riktmärke. Däremot kan vatten som förvaras i plastbehållare ta smak av plasten från tanken. Det betyder inte att vattnet är dåligt för det. Det finns olika sätt att rena ett dricksvatten på, men oavsett vilket system man använder måste man rengöra tanken och slangar regelbundet. En vanlig metod för vattenreningen i båtar och husvagnar är olika typer av vattenfilter som sitter på kallvattenledningen och kemisk rengöring för dricksvatten. Använder man enbart kemiska produkter, till exempel klor eller silver, så renas ju vattnet, men det har också en stor påverkan på vår miljö. När till exempel silver hamnar i våra sjöar och vattendrag fortsätter det att döda mikroorganismer, sådana som vi inte vill ska påverkas dödas. Därför är det jätteviktigt att fundera på vad man använder för kemikalier när man behandlar vatten med kemiska produkter. Vi människor gillar ju att andas syre, men mikroorganismer som lever i vattnet gillar inte syre. Och den kunskapen har vi såklart tagit vara på. Biocool Purify My Drinking Water, den fungerar på så sätt att den tillsätter syre i vattnet. Och det skapar en ogynnsam miljö för bakterier. Och det gör att de inte trivs där. Vi kan bibehålla kvaliteten, vattnet smakar gott och du kan vara trygg med ditt dricksvatten under hela din resa. Den är enkel att använda. Dosera bara enligt anvisningen med tabletter eller pulver. Vänta i 3 timmar och sen njuter du av ett säkert vatten som är fräscht, precis som hemma. Purify bibehåller vattenkvaliteten i 3 månader. Och fyller du på med mera vatten så doserar du därefter. En liten bonus med produkten är att man får känslan av bubbelvatten direkt i kranen. Vatten som är behandlat med Purify My Drinking Water är säkert att både dricka, använda till matlagning och för hygienen. Ett tips. Vatten smakar som bäst när det är kallt och syrerikt. Syret fixar Purify, men för att få det kallt, häll upp vatten och ställ in i kylen så har du alltid tillgång till ett gott vatten. 3 saker du kan ta med dig. Stillastående vatten blir syrefattigt med tiden och det bildas beläggningar. Vatten ska inte smaka, lukta eller se smutsigt ut. Det ska vara friskt och gott. Purify My Drinking Water ökar syret i vattnet. Det skapar en miljö där bakterier inte trivs. Så att du alltid kan lita på ditt vatten. Har man en husbil, husvagn eller båt så har många av dem även en toatank. Den ska tas om hand och dessutom tömmas regelbundet. För husbilar och husvagnar så tömmer man kanske var 3-5 dag. Har man en båt så är det ju mera sällan. Oavsett så vill man ju att tömma tanken ska vara enkel och doftfri. Därför behövs kemiska produkter för att underlätta processen. De allra flesta innehåller starka dofter och färgämnen. Sanitize My Holding Tank är en innovativ produkt som håller din avfallstank fräsch och luktfri under lång tid. Den doseras enkelt via toaletten, där pulvret blandas med avfallet och bryter ner både avfallet och dålig lukt. Bonusen blir att du rengör toan på köpet. Produkten är fri från parfym och färgämnen, vilket gör den biogasvänlig och godkänd av alla tömningsstationer. Den är snabbverkande och ger en hygienisk lösning för båten, husbilen och andra mobila sanitetssystem. Produkten är effektiv och enkel att använda och kan doseras vid behov för att hålla toan fräsch. 3 saker att ta med dig. Dosera produkten i toaletten. Den gör toan ren på köpet. Så slipper du hantera det vid kassetten eller utsuget.
Produkten bryter ner doften så upplevelsen blir trevligare utan kemisk lukt. Restprodukten blir biogasvänlig så du kan tömma på alla tömningsstationer.